Tjenare fan! Som ni såg för typ 2-3 videor sen så skulle jag bygga en liten grej till sanden. Tyckte inte att jag bockade plåten så snyggt i skruvstädet. Och de bockarna man kan köpa på typ Biltema och Jula verkar inte så stark. Och jag insåg att jag tror att jag kan bygga den för typ halva priset själv. Så det är exakt det vi ska göra idag. Vi ska bygga en liten simpel plåtbox som vi ska montera i bordet. Den här idén har jag snott lite från en annan youtuber jag kikade på. Och hur han gjorde sin. Jag kommer göra min nästan likadant med några få ändringar för just mitt arbetsområde. Hur som helst, det är det vi ska göra. Så ja, vi ska börja med det. Jag kommer länka en killen som gjorde originalfilmen såklart ner i beskrivningen. För jag snor egentligen bara hans idé. Det är ett simpel konstruktion egentligen. Men det var därför jag sa att jag hade köpt massa tjockmetall. Det här är ju, vad fan är det? 70 gånger 5. Och vad fan var det här? 5 tjock då, typ ganska gött. Och plåtbocken ska vara, se nu, jag har gjort plats för 5 cm av extra utrymme här för att kunna montera själva den här till bordet sen. Så de här är en deci var. 2 sådana kommer att sitta sådär och sådär. Då ska vi ha ungefär 60 cm utrymme här inne. Så jag ska börja helt enkelt. Det här kommer make mer sense sen. Men jag ska börja med att kapa av den här bara för att jag såg av den jävligt fult i affären. För de hade bara bågfil. Och sån här också. Sen så kan vi get to work. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers to me, flowers today. Då är jag färdig med den här som är själva fästet för den. Hur ska man då förklara det här? Jo, vi kommer alltså bulta ner en sån här L-profil så här på den här sen för att hålla fast metallen. Och sen så behöver vi en L-profil som sitter så här som man sen böjer upp metallen med och bockar. Så jag kommer ta och skära ut eftersom jag gör det här med tanke på typ, jag tror jag vill ha ungefär en halv meter eftersom Biltema såna här ark är typ en halv meter och jag tror inte kommer bocka något större någonsin. Så tänkte jag skära ut 2 såna här. Så det jag nu har gjort, nu har jag kapat ut de här bitarna. Sen så tog jag de här så la jag mot den här så här ungefär. Kolla så här och sen så la jag dit den här då. För här i mitten har vi ju den här runda grejen som gör så att gångjärnet kan vika sig. Och eftersom att vi vill ha den här kanten här flush mot den här kanten typ, så måste vi kapa ur så den här runda delen rycks då i här inne, här inne, här inne och här. Alltså på den här biten som ska vikas upp så här och på den biten som ska över. Så vi var tvungna att pilla lite där. Så jag tog och mätte ut det och markerade. Vi har ungefär 55 cm här emellan. Och så har vi bra med utrymme här liksom. Så det tyckte jag blev bra. Jag bara chansade lite på måtten. Det är inte så jag noga. Liksom, det spelar inte så stor roll på millimetern här. Bara att allt sitter fast bra. Sen om den är typ 2 cm längre här eller 1 cm här spelar inte så stor roll egentligen. Det beror ju bara på hur jag tänkt fästa den här någonstans. Men nu har jag i alla fall markerat ut det där för de här runda grejerna i de här. Så jag ska ta och kapa av det där uppe. Ever since the day that you went away,
sådär. Steg typ 2, 3, 4, 5. Jag har ingen aning. I alla fall. Jag tog och linade upp det här L-et mot det här platta järnen. Så la jag ner de här 2 gångjärnen där. Det här var lite svårt att filma. Det var därför det var mycket grejer inblandat. Så använde jag alla de här magneterna jag hade för att hålla dem upp med varandra. Sen så kollade jag helt enkelt bara så att den här pinnen var någorlunda i mitten mellan båda. Så där, och det finns ju lite mellanrum emellan. Det är inte helt flash, men nu då. Det här är alltså 0,25 mm blad. Och den går inte i någonstans. Kanske lite nästan här typ. Men ja, jag får inte riktigt. Jo, han går igenom där. Inte riktigt här. Men det är inte överdrivet snett i alla fall. Och nu sitter den här liksom där på plats. Kan man vika upp den här så här. Prima fint. Så då helt enkelt, då börjar man nästan se hur den kommer se ut när den är färdig, den här. Här delen kommer ligga över så här liksom. Kommer man klämma fast metallen där. Och sen så börjar man upp skiten helt enkelt. Hur gött som helst. Ja, i alla fall. Jag ska ta och svetsa fast det här lite bättre. Jag ska akta mig inte svetsa alldeles för varmt, bara så att man inte warpar någonting, så det inte böjer sig av värmen liksom. Men jag ska svetsa på det här lite mer, så får vi väl fortsätta med den här lilla biten strax. Jajamän. Då var vi färdiga med att svetsa dit den här. Inte snyggaste, men det funkar. Glömde även säga att de här är försinkade, zinkpläterade i början. Så jag tog och slipa av dem innan jag svetsade, så att man inte blir lika sjuk. För svetsar man i zink, då kommer det ut någon giftig gas. Och det är inte bra för kroppen. Gör det jättemycket, får någon typ zinkfrossa. Jag har ingen aning, men det är inte bra i alla fall. Så gör inte det, va. Om man vill få bort verkan allt kan man doppa den en stund i saltsyra. Men då kommer det rosta ganska snabbt efteråt, bara så att ni vet. I alla fall, då var vi klara med den här delen. Vad ska vi göra härnäst? Då har det alltså blivit dags att använda min nya pelarborr. För grejen är den att nu så är det så här att den här delen som ska sitta här uppe på, ska du skicka metallen igenom. Men sen måste du trycka ner den här så att den inte får all världens väg när det väl ska bocka själva plåten. Vad är det då vi ska göra, kan man ställa sig och fråga. Jo, vi ska borra 2 stycken hål här så att vi kan skjuta upp en bolt och sen då bolta ner skiten i den här liksom. Så det jag kommer göra här nu är att ta ett litet ungefärligt mått. Jag måste ta fram måttbandet här. För jag kom just på att det här kanske man inte skulle lajva lika mycket som jag hade tänkt mig. Jo, så vi ska alltså ta bara 2 stycken hål. Ett av dem där och ett av dem där. Nu är bara grejen här att vi är just på en nock här på en vinkel. Så det jag kommer ta och göra först är bara att slipa ner här och här lite grann, så det blir plant, så det blir enklare för borren att sätta ner sig och borra här helt enkelt. Så det kommer jag göra först. Ska bara stänga av svetsen, så kan vi göra det och slipa ner det fort. Sen går vi bort till pelarborren och borrar lite grann, va? Det blir fint.
Dags för att borra. Så där då, nu har vi hålen för de här 2 boltarna så att man kan skruva fast den i bordet. Det jag gjorde var att ta en sån här och kolla så att vi har nog utrymme här emellan om vi får lite fokus. Så att man kan böja plåten och så att det är samma överallt typ. Och då tänkte jag helt sonika så att genom hålen här kan man ju dutta fast de här 2 bultarna och sen plocka av den här delen och helsvetsa dem, så får vi dem på plats. Så det är inte svårare än så, tänkte jag, så vi gör det nu på en gång. Sådär, jag vet inte hur mycket av det där ni såg, för jag fick tydligen slut på batterikameran. Jag filmar jävligt mycket på senaste, så det är nog därför. I alla fall, jag svetsar fast 2 gänger på de här pinnarna som vi ska ha för att dra upp för att böja plåten. De här var bara några extra vi hade i garaget. Så har jag de här med gäng i, som jag tänkte svetsa fast här, så kan man skruva fast handtagen sen. För då när man ska lägga ifrån sig, då är det bara, ja men om vi tar hit den här, då är den bara så här stor istället för typ sådär. Den blir lite smidigare att förvara och sådär. Så jag ska sätta fast de här 2 och sen så är väl typ egentligen nästan färdiga. Så där, då var jag egentligen färdig med plåtbocken och jag har redan prövat den. Men jag tänkte visa er lite hur det hänger ihop det här då. Här har vi delen som klämmer fast plåten ner hit. Då får man skruva fast den med 2 muttrar här. Det behöver inte sitta svinhårt, så vill man ha det lite smidigare kan man ta ett par vingmuttrar. Jag har inga just nu i garaget, det är därför jag använder de här då. Sen så då kan man ju sätta fast den i bordet, så har du ju hålet även här, där och där, där och där. Men det verkar vara lite jobbigt att fästa den eftersom den här sitter i vägen. Så just nu så har jag den bara sittandes med 2 sådana här och det verkar funka hur bra som helst. Men det finns en möjlighet för fastmontering om man nu skulle vilja det i alla fall. Kan ju vara bra att ha, men det är ju jävligt smidigt också. Bara sätta dit 2 sådana här om man ska snabbbocka något. Så de här lägger man ju också bredvid, så tar inte så mycket plats. Kan man ta de här bara skruva in de här. Ganska långt och skruva ända in. Men förhoppningsvis tar man inte fram den hela hit.
Jag skruvar in de här två. Sådär, så nu har vi två de här handtagen på. Lägger man in plåten där och sen så böjer man upp helt enkelt. Innan, bara för att testa så att allt funkade, så böjde jag den här plåtbiten, eller bockade ganska bra. Det är ganska rundade kanter då, för den är inte helt perfekt, de är inte så skarpa. Men sen, det här är även jävligt tjock plåt. Jag vet inte hur bra det syns, men den är ganska tjock. Åh jävlar. Vanligtvis kanske man bara böjer typ lite tunnare plåt. Ska se om jag hittar en bit här. Typ den här som är på 1 millimeter. Kan jag visa hur det går till. Skjuter man in sin plåtbit här, va, dit man vill böja den. Sen så tar man de här. Skruvar åt det. Sen kan man ju ha något som är smidigare än en skiftnyckel, men jag har inget smidigare till hands just nu, så det får bli skiftnyckeln i alla fall. Pang bom, sådär. Tar man dem med handtagen. Och sen så böjer man enkelt upp den till den vinkeln man vill ha liksom. Kan säga typ upp dit. Sen så är man färdig. Då är det bara att skruva upp de här. Man kan ju ha typ en mutterknack eller något smidigare och skruva med. Men jag har inte det just här nu, så att vi får göra så här, va. Kan vi se här vart vi böjde plåten. Kommer att funka skitbra för mina ändamål och även då Leos, tänker jag. När man ska bygga små värmesköldar eller fästen till någonting mindre, så kan man böja riktigt fint och hyfsat precis i alla fall. Nu är det enda som jag har kvar att göra på den här egentligen är att jag ville snöra någon färg på den. Kanske slipa ner lite, rengöra, snöra på någon färg. Så jag ska ta och plocka av den här och så plocka lös de här då, tror jag att jag gör. Så måste jag slipa lite här med vinkelslipen bara, för det är svetsat sedan tidigare på här. Och det är inte så schysst. Vill man vara extra lyxig så kan man lägga till någon slags handtag, typ cykelhandtag. Jag har ju inget sånt här, men jag har kanske någon liten idé på någonting man skulle kunna ha. Men det är helt enkelt hela grejen. Så det är egentligen bara ett plattjärn, en älvböj här, en älvböj där och sen 2 handtag här som är satt fast med såna här, va. Så det är bara gott, och förhoppningsvis kommer det hjälpa en att göra förändra grejer i framtiden. Så jag tänker att vi målar färdigt, plockar lös när ni kanske slipa till lite och måla skiten så det ser bra ut. Sådär, då var vi 110% färdiga med plåtbocken. Färgen la jag inte på superseriöst, för det här är en plåtbock och den kommer lossna direkt. Men ser lite trevligare ut i alla fall. Kanske håller sig från att rosta lite bättre. Nu ska jag egentligen bara plocka isär den här och ställa undan den. Så jag tänkte att ni kanske ville se hur det såg ut innan liksom. Så nu är det som färdigt.
Nu är jag klar för idag och klar för den här videon. Nu har jag spelat in många videos på rad så jag vet inte, vi får se hur bra materialet blev. Men vad fan, det ska bli skitkul att ha den här i alla fall. Jag har lite grejer, lite plåtarbete som jag måste göra där jag tänkte att en sån här skulle komma in handy sort att säga. Så ja, känns jävligt bra att ha den här. Där jag kanske la ut totalt en 400-500 på byggan. Nej, jag minns det, 300 spänn kanske. Så var jag jävligt billig. Jag tror den på Biltema kostar 800-900 och den på Djura kostar typ 1,5 tror jag. Och de tar typ 1 millimeters plåt max. Så blir kung det här. Enkelt att bygga själv. Vill ni göra en så är det verkligen mycket enklare att följa den här killens tutorial som jag följde än att bara följa den här videon. Så länken till den finns som sagt nere i beskrivningen. All cred till honom. Så har ni också lust att göra en sån här, det är ganska simpel konstruktion egentligen. Det är ganska lätt att förstå hur man ska sätta ihop det. Men hur som helst så har ni länken till det i beskrivningen. Nu ska jag packa ihop den här och jag ska visa lite vad jag tycker vart så jävla smidigt med bygget. Ska bara skruva av de här armarna. Som vi kan se då här, nu vart den lite skitig, jag skiter i händerna när jag pillar på honom. Packar ihop väldigt nätt och fint så att den inte tar upp så mycket plats nu tills den är redo att användas igen. Och då kan man ju antingen borra så här hål och bulta fast den i bordet eller faktiskt bara ta två tvinga fast den, funkar bra det. Det blir tyngre dock om du har bredare skivor med bredare plåt eller med tjockare plåt. Så då kanske man måste skruva fast den för att det blir stadigt och bra. Men för mindre arbeten så är det väldigt lätt att bara montera upp den och den tar typ ingen plats. Jättebillig, jättebra verktyg. Ska bli skönt att ha den. Nu ska jag gå upp och redigera klart den här videon. Så det var egentligen allt jag hade för att säga idag. Hoppas ni tyckte om videon. Har ni också lust att göra en sån där? Fan vet jag, skriv i kommentarerna. Hur som helst, gillar ni den här videon, glöm inte att trycka på tummen upp. Tyckte ni den var skit, tryck på tummen ner. Vad fan har vi mer att säga? Vill ni köpa någon god keps? Typ en sån här, förmodligen inte lika skitig eftersom den kommer vara helt ny. Eller ett par sticks eller så har jag det på sidan. Om ni vill hjälpa mig att få lite digg liksom, kan ni kika in där. Vill ni se på Instagram, Facebook och så vidare har jag det nere i beskrivningen också. Samt med videon på han som gjorde den här som jag egentligen snodde idén från. Och mer än det har jag faktiskt inte att säga för idag. Så ni får en fortsatt trevlig och bra dag så syns vi igen i nästa video. Ha det så bra fan, syns i nästa video. Hej då. Yo, I ain't here for the money, I